Frida Gustafsson heter hon och hon kommer från ett företag i Stockholm. Och för att ta sig hit så har hon gjort en delfinal i Falun där det var 40 stycken tävlande om de här fyra platserna här uppe i Umeå för att kunna ta sig till en världsfinal som går i Brasilien nästa år. Vad är det hon gör nu för någonting då? Just nu så håller hon på och applicerar på en basfärg, en vattenbas i Standard Blue. Och det är en hjälm hon håller på, en svetshjälm som hon håller på och lackerar.